Tjena, jag heter Stellan Egeland. Jag har byggt fordon i hela mitt liv. Jag har byggt den här motorcykeln som står här bakom som heter Hulster 8-valve. Den vann VM i hojbygge i Sturgis i USA i augusti. Så om du undrar varför inte du får några brudar så är det bara för att jag får dem. För att bygga en sån här motorcykel så måste man vara riktigt slut i huvudet. Först så kombinerar man amerikanska grejer från 40-talet, engelska grejer från 50-talet och en hel jävla drös med hembyggda grejer. Man är dömd till evigt skruvande. Dessutom så polerar man upp alla grejer så att man är dömd till evigt putsande. Om du bara fortsätter att filma den här stund så går jag och skiten ur din tröja. Stora, mäktiga grisrummet fyllt med state of the art machinery, men det viktigaste av allt, det är att numret till pizzerian alltid finns lättåtkomligt. Nu går vi vidare. Här har vi den stora, mäktiga pullmaxen. Banka och forma och vika och skända de små äckliga jävla plåtbitarna som man blir så jävla arg på. Jag hoppas att det här går så enkelt som det ska göra när folk tittar på. Jag har en lite speciell metod för att starta den här. Det är att jag får stoppa en snusdosa i varje förgasartratt och vrida runt den ett eller två varv. Sen tar man bort doserna och slår på tändningen och förhoppningsvis så smäller den igång direkt. Så, det är med snusdoserna. Och så sparkar den lite tillbaka.
Skjuter man fjäder.
svänga nu. Ja, tack för idag.